Fan, jag har mojo! Jag har mojo! Där! Ja då! Riktigt fin. 2 direkt där. Ja då! Åh! Jag är så glad. Ja! Fan vad roligt. Tycker vi tar en till. Då är det dags igen. Nu är vi tillbaks. En dag till med oss på sjön. Idag ska vi reka igen. Men idag har vi lite bråttom. För det är just nu fantastiskt fint väder. Det är riktigt båtåkarväder. Men det är åskan som är på väg in. Och vi uppskattar väl enligt SMHI och alla de här andra att vi har ungefär 5 timmar på oss kanske. Vi kan ju alltid hoppas att åskan bestämmer sig att dra vidare till typ Norge eller Finland eller någon helt annanstans. Men vi får väl se. Men som sagt var, rek är på agendan. Ett gäng spottar som förhoppningsvis ska leverera och visa om fisken finns där. Så häng med så får ni se. Okej, nu har vi kommit fram till första spotten här. Det är en ganska stor vik med lite tarmar in lite här och där. Vi har ett till vänster här in så har vi ett litet gräs eller vassbälte. Ganska grunt. Nästa vik är lite mer stenigt, lite mer leopardbotten, inte lika mycket gräs, lite sporadiskt här och där. Ute på flaket här så har vi lite grynner, går lite upp och ner. Bra struktur, lite större stenar, inte de här grusgrynnorna. Det vill jag inte ha. Inte på gäddfisket här i alla fall. Vi har en ö, vi har en grynna till. Och sen så framförallt på sommaren så kommer naten att växa upp där. Så att naten kommer upp på 2,5-3 meter nästan. Och så jobbar vi vidare inåt. Längst inåt har jag aldrig varit, så det ska bli kul att prova där. Vi kommer fortsätta köra med Autoshot Live. Och spela in allting så att vi vet exakt hur det ser ut. Ser man någon sten kan man enkelt marka det så att man inte kör på den nästa gång. Men vi provar här så får vi se om vi kan lyckas uppfå några. Min förhoppning på det här stället är någonstans 80 fiskar upp till metern. Det är väl det jag hoppas på. Så får vi se vad det ger. Lite bra spöböj hoppas jag. Vi kör nu. En viktig sak jag tycker ni ska tänka på är att när ni inte använder rullen är att lossa bromsen. Men det är viktigt också när ni kommer ut på fisket igen. Spänna åt den bromsen vill ha. Jag jobbar alltid maxbroms. Jag jobbar och pressa in gäddorna. Att jobba med slivbroms är ju... Det funkar också. Det är bara att jag gör inte det. Så att, tänk på det. Så att ni spar rullarna. Ibland så kan ju bromsen kärva. Både på haspelrullar och på vanliga rulli. Är du där igen? Jag är där igen. Ja. Nej, multirullar. Så där brukar jag rigga den. Frihängande krok främre och en bakre brukar jag sätta fast. Där. Zombie Perch of course. Startspotten. Startbetet. Alltid. Nu jäkla tar vi dem. Här är jag inte lika förväntansfull att vi kommer få någonting. Det är faktiskt sanning. Jag är mer sugen på att, om jag ska vara helt ärlig, gå in i viken nu. Och sen så i och med att fiska motvind. Alltså det är... Jag fiskar ut oss, ja. Ja, och sen så när vi har kört av dem där så lägger vi oss drift utåt istället. Varför gjorde vi inte det från första början? Ja, det vet jag inte. Där har vi ett annat bra tips. Fiska inte i motvind om ni inte måste. Det är lite grann som att kissa. Ja. Man kan ju göra det, det är bara att det kan vara fel. Det kan gå lite sådär. Det som är jävligt bra med just Autoshot Live, först och främst, det är så fruktansvärt värdefullt verktyg. Men du kan ställa in dina kurvor
som du ser till 25 cm. Och fiskar man då ganska liksom platt botten eller någorlunda med väldigt lite strukturer så kan 25 till 50 cm vara helt avgörande för exakt var gäddorna står. Så att går ni in i sån här, då skulle jag försöka leta de här små avvikelserna och nöta på de ställena om ni ska nöta. Det är oftast där de kliver ner och lägger sig och väntar på att ditt bete ska komma förbi. Så att därför är det fruktansvärt bra just med autocharten som kan ha de konturkurvorna. Och sen när man går ut och fiskar lite större, ja, då kan du ändra konturerna kanske till 1 meter eller 1,5 meter. Men här inne då vill jag ha små förändringar så jag ser exakt vad jag fiskar på för någonting under ytan. Tänkte du samma sak som jag? Eller? Nej, det gjorde jag säkert inte. Tänkte att jag är jävligt snygg. Nej, det tänkte inte jag. Okej, vi lämnar det här stället. Inte ett pet, inte ett hugg, ingenting. Förutsättningarna ser jättebra ut. Det är bra botten, bra vegetation. De borde vara här. Men vi får dem i alla fall inte att hugga. Inte ens peta, inte ens följa. Men överallt, alltså i Norrland här i och för sig så brukar jag inte se så mycket följare. De brukar bestämma sig, det är pang på rödbetan eller så skiter de i det. Men vi åker till nästa ställe, en liten mar lite högre norrut. Och så får vi se om vi kan hitta dem där. Okej, nu har vi kommit fram. Nästan, vi är på väg in. Det är lite tricky här, det är lite stenar och lite grejer. Kommit in till en liten vik, nästan som en mar blir den. Där man har lite djupare, runt 2-2,5 meter, så går det upp och så blir det ganska mycket gräs och så blir det ungefär 1 meter lite drygt. Är det då. Så precis den här kanten ner, det är där vi ska söka efter dem, de här lite större gäddorna. De finns här, så att det är spot nummer 2, så får vi se om vi kan lura upp dem. De borde vara i stöten tycker jag. Jag har bara gått och väntat på det här nu. Liksom. Så att vi tar dem nu, Jakob. Så har vi dem. Jag vill ha den som inte vill äta sist vi var. Ja. Den var fin. Det här är nästan lite oschysst mot dem faktiskt. Den har fått sin beskärda del alltså. Det är så här ett bete ska se ut. Då är det mojo i den. Lite trasig och... Ja, då har de fått ett par stycken gäddor. Det är så att vi måste lägga en dryg timme här inne för att invänta huggperioden om det är det som det handlar om. Mm. Vi måste göra det. True story var faktiskt att ungefär precis på den här spotten här så sumpade jag min lur. Mm. Jag höll den så här och pratade med Fille i telefon. Mm. Gjorde någonting, studsade 2 gånger, dunk, dunk och sen över relingen och ner. Det var ju tokpanik. Talon rakt ner så bara någonstans är den. Och det är bara dybotten här. Mm. Så att jag tog... ståmasten och grävde på 3:e försöket. Känner jag så här. Och så kommer den upp. Och funkar lika bra fortfarande. Fast vad du glömde berätta. Det var att helgen innan tävlade vi i Övik. Och du höll på så där. Jag bara, Björn, när det kommer till dig, det är bara en tidsfråga innan du sumpar den i vattnet. Och sen så ringer Johan och bara garva. Han bara, du, Björn skickar sin telefon i vattnet. Alltså det är inte första gången jag gör det. Jag sitter och leker med telefonen så här. Borta J-mål för många år sedan. Mm. Och skickar den? Sen bara tappar den så bara tuk tuk och sen i springorna. På bryggan. Bra Björn! Bra där! Hade inte du den i bröstfickan eller något sånt där du skulle göra någonting med båten? Eller ja visst. Jag hade lagt fram den i... och så tänkte jag så jag är ju jävligt noga med att stänga alla fickor. Så skulle vi bara upp med båten, så var det någon som ringde, en kund som ringde. Så tog jag den, så stoppade jag den i bröstfickan. Så ska jag luta med... Ja. Den är... Nej, den är långsmal. Är det? Eller lång. Okej, då, det får en hovning den på den. Den är inte lång. Men...
Ja, var med nu. Den kommer nu. Den kommer nu. Okej. Du får en hovning på den. Allvarligt. Vad är det här för något? Nej. Boom! Det är så roligt att få fisk. Buster Zombie Perch. Och ni ser ju. Den har varit med en stund. Stackarn. Eller stackarn. Ska inte pensionera sen. Fan, vilken färg. Då visar vi den för de som tittar så länge. Yes. Du gillar det? Ja, skämtar du eller? Fan vad synd. Aj, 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 aj. Nu går den snart. Hejdå. Eye for an eye körde vi där. Härligt. Härligt. Det var Björn. Ja. Vi åker ifrån. Tycker du det? Ja. Jag har fått svar att den finns här eller? Ja, hon var inte ensam här. Nej, det är hon. Och hon började äta upp sig. Det är dags för ytterligare en förflytt. Vi vet att det finns mer fisk här, men vi vill testa lite nya ställen. Vill vi. Så att vi åker härifrån trots att det finns fisk här. Och stor fisk. Så ska vi testa lite nytt. Vi vill ha en ny rek för vattnen. Så att det ska vi göra nu. Ett helt nytt ställe som vi har bara kört över med autocharten bara för att se hur det ser ut. Men såg en fisk där när vi var där för ett par veckor sedan. Men nu ska vi där och fiska för den här gången. Det blir väl en 10 minuter, en kvart i båten igen då. Så är det när man rekar. Här fiskar vi av ett par grynner med väldigt djupa dalar om man säger så. Djuphålor runt som kanaler, om man tänker hur fisken ser det, som är kanaler. Så vi försöker kasta upp över grinnorna och sen precis när det kommer ut över djupet vid kanten där, det är där vi hoppas på att de ska hugga. Och det är där de brukar hugga. Jag fiskar så här stora gummibeten och så vill jag gärna ha spö som klarar av det. Jag kör giant bait från Gator, för 350 gram. Kan jag köra Wolfs 29 kär utan problem. Men det så vill jag också ha en liten arbetshäst. Och det är Revo Toro Beast. Och jag gillar den här powerreven som är viktad här också. Balanserad. Det som är rätt skönt är att det är en riktig kastkanon. Behöver inte ta i, spara på kroppen. Speciellt när man kör liksom en vecka. 12 timmar om dagen. Så ta på kroppen. Folk som inte fiskar så mycket, de vet inte hur jävla tungt det är. Och det här framförallt sparar med min kropp. Behöver inte ta i och det ändå så flyger du dit bort. 50 meters kast liksom. Så kanske man inte vill ha en fisk på 50 meter direkt, men när man behöver kasta, då behöver jag inte ta i. Det som är så skönt. Det är aktion genom hela spöet liksom. Så spöet gör hela jobbet. Det brukar smälla på här direkt när det smäller på, så vi kan lika gärna åka. Jag tycker jag åker längst norrut. Frågan om vi ska stanna på gräsgrynnan på vägen. Ja, den grynnan utanför. Ja, det tycker jag absolut. Vinden ligger på hela vägen där. Så det tycker jag absolut vi ska göra. Återigen, grynfiske. Vi är inte säkra på att de är på grynnorna. Än. Men den här är lite annorlunda. vi måste ju prova, annars får vi inget svar. Den brukar vara lite gräsig den här. Det fanns en boj här förra Jag året. tänkte precis säga, det fanns inte en dunk här för.
Irriterande, då hade man ju liksom ett mark att träffa liksom. Ja, tror du jag tittar efter den eller? Visst skymtar man bort den här? Jo, det gör man. Oh, du, där är en gädda. Oh, den är fin. Ser du den? Där är gädda. Den står ju där ju. Jajamensan, där stod den. Och där tog den. Den är liten, men fan vad häftigt att man ser den åka förbi och sen kliver den upp. Den där får ingen hår på. Det där var ju skitroligt ju. Ja, det var det faktiskt. Där står den ju. Fan, den kommer ju från 3-4 meters djup som ett spjut alltså. Titta vilka fina färger den har. Den är helt magisk. Kan inte ha varit den, Björn. Det där, nej. Omöjligt att det var den, kan jag säga på en gång. Den där nere var dubbelt så stor. Ja, men då har vi fått i alla fall... Och därför jag blev så förvånad liksom. Bara, ja, jag såg ju att du gick för hoven direkt. Men jag bara, okej, du, här kanske vi inte behöver hova. Det är så mycket vatten nu så att hela alltså alla de här grynnorna, de blir lite annorlunda. Men vi kan i alla fall konstatera att de står på grynnorna. Ja, precis. Så den där var fin, den som stod på... Ja, nej! Ser du virven där? Nej. Jo, ser du inte där? Det är virven där. Där. Kastet innan så tänkte jag säga, fan jag hoppas fan att du krokar en fisk nu. Jag kan säga så här. Dags för det. Jag kan säga så här. Tandlös? Nej. Ja, alltså jag har inte ett märke på den här. Har jag inte. Kvalitet. Du, det här var ingen liten fisk. Det finns ju bara en grej som säger det. Oh! Precis när jag skulle fippla med elmotorn. Då känner jag bara, det har jag väntat på hela tiden här. Det har jag väntat. Alltså jag kan inte prata. Det är ja! Bra, är den bättre eller? Jag vet inte, nej jag är ryckig men jag vet inte. Jag tror inte att den är stor. Men... Ja, den var ungefär den sizen som vi såg. Den här är okej ju. Ja, det där är typ en 85. Fan vilken go-to. Ja men det är bra, quick release det är bra. Ja. Jag ska inte bråka med dem för länge, det är inte nödvändigt känner jag. Men det hade vi ju med hov utan problem. Den ja. Så här är vi inne i en lång tarm med lång vik. Här har vi jobbat med Autoshot Live för att liksom se exakt hur det ser ut. Här framme väntar en grynna. Här ser vi delar av den. Och vi tänkte fiska av kanten på den grynnan. Och sen jobba oss längre in i systemet då. Så att, och vi fick lite fisk på grynnan utanför. Så att jag tror att de kan stå här också. Det är i alla fall förhoppningen. Skämtar du med mig eller? Va? Okej, men vilket håll tar den då? All åska har ju varit söderut. Så att jag skulle säga uppåt. Nu är vi lite valet och kvalet här vad vi ska göra. För att vi har under hela dagen hållit koll på väderrapporterna och försökt egentligen hålla koll på den här åskan som påannonserades. Och den sista rapporten för en halvtimme sen sa att nej, det blir ingen åska, så då tyckte vi att fan vad skönt. Nu är problemet att åskan är här, eller i alla fall söder om oss där vi har bilen och trailern. Så det är inte ett alternativ att åka tillbaka dit nu. Så att vi åker lite längre norrut och i värsta fall, ja då får vi ankra och sätta oss under ett träd. Det finns ju ett alternativ vi kan göra. Om vi åker rakt över fjärden, snabbar oss dit. Så får vi powerpola båten. Och så får vi vada i land. Det är jävligt stenigt där. Ja. Och där har de ett vindskydd. Finns det ingen vindskydd här uppe då? Nej. 100? Ja. Okej vänner, i dagens episod av Fiske med Jiggar Grills
ska ni få lära er hur man gör ett regnskydd av ett drivankare. Tänkte vi bjuda på. Jävla skit. Vi tänker inte chansa. Så att det blir att förtöja båten. Det är ganska lugnt här, så här kommer inte blåsa upp eller bli några vågor. Beger oss ut på land och ja, på med regnjackor. Bygga något form av skydd. Vi har drivankare i båten som är ganska stora. Och vänta ut där helt enkelt. Talon! Så. Äntligen så är det över. Vi har haft ett åskoväder med regn passera. Som tur var inte över oss utan precis bredvid oss. Vi gick i land och tog det lite chill. Och ja, nu är det ju så här. Lugnet efter stormen. Det finns en liten djuphåla här har vi kollat på autocharten som vi tänkte kolla. Eller djuphålan, 4,5 meter, men det är djupast här över hela området. Och där tror jag att det kan stå någon madam och vänta på den här badboyen. Men det är lite åska lite längre bort, inte precis här. Men det är inte jätteroligt med det kan jag säga. Jag hoppas för din skull att du får upp en alltså. Det blir jobbig kväll annars. Jag har alltid åskoväder att skylla på kan jag säga. Jaha, okej. Kommer det säga att jag lyckades fånga fisk? Det var ju innan åskovädret. Åskovädret. Det var ju innan åskovädret. Har du fått någon efter? Nej, precis. I rest my case. Ja, Case closed. Hur många har du fått innan? Ja, jag hade i alla fall 2 missade. Säger man. Åska. Ohett. Ja, det är man fattar det så, eller? Ja, det är ohett. På alla sätt och vis. Efter åska har vi inte sett så mycket som en fisk. Jo, lod på lodet, ja. Men inte efter våra beten. Så att... nej, vi tar nya tag imorgon. Tja! Välkommen tillbaka! Idag ska vi... Idag är det dagen före gäddfemman start. Och nu ska vi reka upp och hitta mojon. Det är sällan som jag har varit så här nervös och då är det dagen innan. Det känns som att hjärtat ska hoppa ur bröstet på mig. Hoppas jag inte drar med mig min partner här i fallet. Men jag är så galet nervös. Jag tror att det är lite så här också. Igår så samlades hela gänget från gäddfemman i princip. Det var lite bastu. Det var lite lättöl. Och en till lättöl. Och ja, vi är på sjön lite senare än vad vi brukar. Så det kanske har sin grund i det hela. Men det är klockrena förutsättningar. Så pillar vi inte upp fisk idag, då kommer det bli bädda ner sig och gråta ikväll. Ja. Vi kommer framförallt testa våra ställen där vi tror att de står. Och får vi en fisk så åker vi. Då vet vi att... Och sen får vi liksom planera. Vad blir vår startsport någonstans? Men idag ska vi rykta in oss stenhårt på grynnfiske nära djup. Det är det vi ska göra. Grynnfiske. Vi har lite öar också som vi ska testa. Och avslutningsvis då kanske in i ett långt system för att hitta de där donnarna som har lekt lite sent. Fisk ska vi ha. Fisk ska vi ha. Så följ med. Så kör vi. Nu är det fan slutfentat, nu är det game face on alltså. Nu är det game face, nu måste man in i tävlingsmodet. Och första stället, ja, det är grynnfiske som jag sa. Det är hett. Nu gäller det få dem. Vi har förutsättningarna är så fruktansvärt bra. Så vi hoppas på att de också levererar nu. Jag tänker börja med en Wolf Creek Shad. En zombie perch som har varit mitt startbete här ganska länge. Så att det kommer jag börja med. Nu kör vi alltså. Ja. Kolla, det är fisk redan där som står.
Jag är så jävla jävla taggad. taggad. På botten där. Jag är så jävla taggad. Nu kör vi. Ska vi ankra oss in eller? Jag vet inte. Just nu vet jag ingenting. Vi kör en drift först då. Och sen ankrar vi oss. Om vi tar en drift till. Ja. Den där är bra va? Ja, den är lugna huvudskakningar. Här kan man bättre fisk. Kom igen, kom igen, kom igen. Nu. Ja! Så ja! Oh. Vi har haft åska, kyla, kallt i vattnet, bleke. Det har bara inte stämt. Och vi har inte fått fiskarna, vi har inte fått de svaren vi ville ha, vi har inte hittat dem där de ska vara. Och det börjar smyga sig den här lilla paniken med vad fan ska vi göra inför produktionen? Varför kommer de inte där de ska vara? Det är så otroligt skönt att få en bekräftelse på att de är här. Den här är en dryga metern, du ser den börjar käka upp sig. Jättefint pelagiska. Den här, det här är en ungefärligt metersfisk. Jag är så glad. Jag är så glad. Nu åker vi till nästa ställe. Hoppas på att den också levererar. Hej då. Vi ses snart igen. Fy fan, jag är så glad. Jag är så glad. Okej, spot 1 levererar. Det är bara att åka direkt. Och sen så nu åker vi till grynna nummer 2. Hoppas den kan också leverera så man har lite fler platser. Förstår du att vi har hittat dem på grynnorna? Ja. Det är där vi vill ha dem. Vi vill ha dem på grynnorna. Vi vill inte ha dem inne i lekvikarna. Helst. Så att då är de färdiga, de är klara, de är här för att äta. Vet du vad det läskiga är dock? Det är ju hur extremt väderkänsligt det här är alltså. Ja. Ingen vind, no wind, no fish. Det kan jag säga, no wind, no fish. Nu har vi vinden. Skit om det är soligt, molnigt, det spelar ingen roll. Har vi inte vind, då är det nästan omöjligt. Alltså. Det är så fruktansvärt svårt. Och då måste man hitta dem pelagiskt nästan och börja spinnfiska på 12-15 meter. Och har du svårt att hitta betesfisk? Ja, det sätter ju större prov på dig som fiskare, det kan jag säga. No excuses, men det är svårt då. Okej, där ser vi grynnorna där framme. Det slår över dem också. Här måste du ta det riktigt försiktigt kan jag säga. Hålla tungan rätt i mun. Nu är det högvatten och du ser vi inte de grynnorna som brukar finnas här. Så att som tur har jag kört Autoshot live här och har en ganska bra karta över hela området. Och det är grynnigt och det är stenigt och det går upp och ner från 0 till 9 meter. Överallt. Den hänger fel. Ja, det gör den. Så att ser du ur synen eller ur fiskens ögon så blir det nästan som kanaler som den får simma i. När det går upp och ner, det blir grynnigt. Så då förstår du också hur de kan se betet komma ut från grynnan och upp över djupet. Och så står de där och väntar och så bam! Så jävla häftigt är det. Inför det här året så har vi bestämt också för att vi ska göra ett nytt tänk på det här. Skapa spänning genom alla program. Vi vill fortfarande ha kvar konceptet, liksom the big five. Vilket gör att man är tvungen att få en fisk på varje vatten. Liksom. Så att du inte kan liksom få big five sista dagen på alla. Fylla alla dem, utan man måste ha en fisk varje dag. Minst. Och sen så går vi ner på antal. Vi tar 3 stycken. En kickefisk på 3 liksom kan göra så jävla mycket i poängställningen. Vilket gör att det blir, tror vi i alla fall, mer levande.
Och så framförallt, vi slopar minimummåtten. Liksom, varför ska man inte räkna en gädda som är 50 cm? Det är väl också en gädda, i min värld i alla fall. Och jag menar, det är ju fortfarande precis lika roligt att få den som att få en 110 när det väl kommer till hugget. Det är liksom, sen är det klart att det är mer eufori när du får en stor fisk när du hovar, men själva liksom, fisketekniken, alltså själva får den till hugg och hugget och bekräftelsen när du sätter den är fortfarande samma oavsett hur stor eller liten fisken är. Vi är mycket för jämställdhet. Shut up. Ja, men som sagt, jag tror att det blir ett jävligt... Vi får se. Jag tror att det blir ett bra format, tror jag. Som jag hoppas att vi kommer fortsätta med sen. Ett annat tips till er där hemma. Att man ska använda glasögon när man fiskar, det är ett absolut måste. Både jag och Björn, våra barn, så fort vi är ute på sjön så har alla alltid glasögon. Det är lika viktigt som flytväst, man vill inte bli av med ögonen. Sen skyddar det ju mot UV-strålning och så vidare. Jag har under de här senaste turerna varit ute på sjön använt nya Leech Tarpon. Som är deras premiumbrilla egentligen. Absolut bästa linserna hittills med grym kontrast, täckande runt, vilket är en fördel. Om man står i sol och har solen i ryggen så kan det vara störande när solen speglar sig i brillan, om man säger. Så där har det varit jävligt skönt med att ha tarpon då, som är mer täckande på sidan. Spana in dem. Riktigt schyssta briller. Vi ska prata lite ekolod och plotter och från Humminbird. Vi har valt Humminbird, fruktansvärt bra system. One Boat Network, du kan sammankoppla allting. Talon, elmotor och du kan styra allting från den här badboyen. Enkelt. Jobba ner den. Och säger vi deploy. Så kan du styra, köra, trimma upp och ner härifrån eller från förarplats. Eller jobba med fotpedal eller joystick. Samma sak gäller för ankringen. För ankringen, ankra. Och vilja iväg, upp med grejerna och så drar vi. Grymt smidigt, grymt enkelt. Det här är det bästa jag vet. Sen här är det svårt att komma i passagen här, så blir det som en liten potta. Blir det. Och sen så ser man hur när lågvatten har slingrats in så blir det världens djupfåra till höger sidan och så blir det som en platta för lekfisken. Så att i det här hålet och i den här kanalen med djupet, där hoppas vi på att hitta dem där. Det är i alla fall teorin. Så får vi se. Den var inte stor, men det är en fisk. Den här, ja, den är lite tävling-ig. Så den har Jakob också fått en fisk, så nu kan vi åka och ta de stora igen. Vet du, ja, en låt va? Ja, det är bra. Vet du hur en låter? Oh, no, no. Ja. Du, vet du varför man inte får korsa örn och en ål i USA? Nej. För det vore illegal. Va? Illegal. Jag kan förklara det.
precis vid båten. Den är okej. Bra huvud alltså. Det är bra. Quick release, det är skönt. Då vet vi att den här grynnan levererar också. Oftast är det lite grann huggperioder. Så nu tar vi och nöter på den här lite grann till. Ja, vi tar en till här. Och sen åker vi vidare. Hett. Okej, nu får vi komma på min sida. Ja, vi kommer bak här för att jag har ankrat. Den är lång. Den där är... Den är lång. Ja, får se. Vad sa du, 90? Ja, där är metern lite dryga. Där är meter. Jag tror att det är en av oss som är heta idag. Jag bara väntade på den. Jag bara väntar på den. Hörru Gast, ger du mig någonting att hooka out den med? Hooka out den med? Men Bror. Det är så skönt. På det här stället så har jag fått en liten snipa. Den har sett så fruktansvärt bra ut. Det är liksom passagen. Alla fisk måste in och ut här. Och så är det precis en grynna här bredvid. Lite djupare där ute. Så att det känns som att det här är ett jaktställe för dem att liksom gå upp och jaga. Och det visar sig att det var det också. Fan vad roligt! Nu åker till nästa ställe och tar en till. Nej, först så ska jag rigga ett gummibete. Asshole. Och ja, alltså dagens vinnare. Anders. Fan, du är en magiker alltså. Wolf Creek Shad. Vad är den? 24-25 centimeter. Våran specialfärg. Fy fan vad fin den är. Oj, sjukt bra. Framförallt nu det är lite soligt. Helt outstanding. Till årets Jetfemman 2019 The Battle of the North har vi gjort några regeljusteringar som ni som har sett den har ju märkt av det. Vissa har vi avhandlat redan, men en ganska rolig regeljustering är att vi har valt 12 stycken olika beten i 5 egna färger som alla tävlande lag fiskar med. Vi har lika många utav alla beten, vi har exakt samma bete allihopa. Vilket vi tycker är lite kul. Det skapar lite spänning. Det finns inga dolda heta beten som ingen annan har, utan alla har samma arsenal. Vi behöll Zombie Perch från förra året. Ett otroligt bra bete, eller en otroligt bra färg ska jag säga. Som har varit jättepopulär, så den har fått följa med. Vi har tagit fram Zombie Zander. Som också är ganska naturtrogen, jättefin färg. Black Pike. Riktigt schysst. Anders Wolf Creek har skapat den här fruktansvärt fina färgen. Zombie Motor Oil kallar vi den för. Och sedan så har vi Glitter Pike. Det är de här två. Tanken bakom det här har varit att ha beten för grumligt vatten, ha beten för klart vatten, ha beten när det är soligt, ha beten när det är molnigt. Ha en bra färgpalett att ha med sig på sjön. Finns som sagt var i 12 modeller inklusive Dob Daddy med Dragon Tail. Det här är Zombie Perch just. Så in på sidan och kika på dem. Tycker jag ni ska göra. För det är fruktansvärt fina beten, fruktansvärt heta färger.
Har ni inte gjort det, se till att prenumerera på vår Gigar.nu YouTube-kanal. Samt Tackle Shop Productions YouTube-kanal, så ni inte missar gäddfemman, abborrfemman och allt annat tokigt som vi hittar på. Nu ska jag fortsätta fiska, ta en fisk. Det här är ett sjukt intressant område, men det kanske ska mappas av när det bleker. Liksom. Vi drar, vi sätter på oss och drar. Vi skiter i det. Ja, regnvädret kommer nu också. Det finns att göra. Imorgon smäller det, första dagen av gäddfemman. Vi har lite grann vi behöver förbereda, så att vi tackar för oss. Tack för att ni var med och tittade. Så ses vi snart igen.